Kul. Vad har två vingar, en sladdrig korvhals och låter så här? Brukiga, svansiga, snork, snork. Har ni kört fast? Ja, tack Bert, men jag fixar det. Låt mig hjälpa er, madam. Här. Åh, ja, men minst det ligger där. Djupets konung. Men han är bara en simpel klump av fiskfejs. Och hans dotter ser ut som något som biter sig fast i avloppet. Liga gratulationer, ers höghet. Vi har blivit överlistade av svanfamiljens allra smartaste och smygigaste kunglighet. Men inte den svanigaste. Vad var det du sa, sa du? Oh, han har helt rätt, raring. Du har en flyende haka efter din pappa. Hellre det än din enorma näbb, min älskling. Ni har alla sett din kala lilla fläcksvan. Hur som helst, jag är den svanigaste. Ha! Du inbillar mig! Du har tappat greppet! Ge mig spegeln så ska ni få se på den svanigaste svanen i Svanland! Nej, jag är den svanigaste, det är jag! Det är för en god sak, min dam. Nej! Belägg! Jag borde ha förstått att getabocken och klumpfisken var kompisar. Eller kanske det är mer än så. Vi är bara vänner, din kanalj. Lämna henne i fred. Det är nog du som ska lämna henne i fred. Du och din allergi. Slagsmål. Trodde du jag gick på det? Stefan, visa honom hur ett äkta slagsmål ser ut. Var försiktig. Krossa honom. Rimsmatch, kuller och här i bokstyr. Prinsar. Jag gör det så här, jag är med. I snod. Och det är så man sköter det hela. Härmed utropar jag mig själv till den obestridlige. Han rörde! Min svan förlorar! Nej! Vann jag? Titta på mig, Vera! Jag vann!